Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag hoppas allting är bra med er. Jag har haft några dåliga dagar nu, men idag så tar vi nya tag. Min hud just nu är katastrof. För några veckor sedan så blev jag lite otålig och jag körde hårt på exfoliering. Alltså alldeles för mycket. Och ja, det straffas jag för nu. Min hud känns typ som läder. Den är helt stram och jättetorr. Och jag har så här jättemycket, jag vet inte om ni kan se det, men så här hudflagor liksom. Och jag har fått jättemycket finnar. Ni kan se en big bauta här. Men det är liksom så här verkligen överallt i hela ansiktet. Så himla dumt gjort. För att jag vet att det blir så när man gör så. Men ändå så gjorde jag så. Och nu också typ i hela förra veckan så har min hud så här liksom svidigt konstant. Alltså det kvittar jag var lagt på den. Alltså de mildaste liksom krämerna och sånt här som jag har, som jag inte överhuvudtaget reagerar på i vanliga fall, har liksom, alltså hela min hud har liksom svidigt när jag lagt på det. Och när jag har haft smink på mig så har liksom hela ansiktet kliat. Och det har inte varit kul. Så överexfoliera inte huden. Det är inte bra. Mina föräldrar ska komma hit i eftermiddag ikväll. Så vi ska bjuda på lite mat. Vi ska åka alla mat. Ja. Ja, då var det vi som nästan dog när vi körde till Maxi. Jag gjorde en så jävla tabbe. Jag körde mot rött. Det var så här, alltså trafikljus där det ena, när man svänger liksom åt vänster. Och så är det en sån här till vänster. Och det var rött, men det var grönt på den andra och jag saktade in för att det var rött. Men sen vet jag inte, min hjärna liksom bara, ja det är grönt för att den andra var grönt och så körde jag. Och sen så märkte jag ju att mötande trafik också började köra. Ja. Så det var inte bra. Så CP fick köra hem. Och nu ska inte jag köra på ett tag. Det var faktiskt inte illa. Alltså det värsta som var att det var ju precis vid polishuset, så att du vet alla som bor i Helsingborg och det var någonstans också så. Ja, och det är liksom en ganska trafikerad korsning. Ja. Så det är inte jättebra att köra. Att göra bort sig. Nej. Nej. Men det är sånt som händer. Det är okej. Ja, men det är bara, alltså jag blir så stressad när jag kör den här jävla staden. För alltså folk kör så snabbt och så aggressivt och alltså så här, ingen respekt för andra i trafiken. Nej, det var ju som igår. Ja. Ja. Ja, liksom bara som ett exempel igår när Sebbe körde, han körde i 40, det var 40, då ligger den gubbe bakom och tutar och vill att han ska köra snabbare liksom. Sånt är det hela tiden, jag hatar verkligen att köra här. Och så är det typ mitt i Tågaborg, jag körde också. Ja, så liksom så här mitt inne på en smågata och fullt med hus och barn. Alltså jag blev bara så jävla stressad och så tänker jag bara att jag så här måste fram snabbt. För att annars kommer jag få någon i röven för att de kör in i mig. Riktigt obehagligt. Och det mest obehagliga var att jag liksom, när jag precis körde över så insåg jag ju att jag hade gjort fel och att jag hade kört mot rött. Och då, jag kan inte backa. Det funkar inte. Så ja, det var riktigt obehagligt faktiskt. Men här har vi i alla fall av det vi handlade. Vi ska testa dessa chipsen hade vi tänkt oss, och smör och havssalt. Och sen de här tyckte Sebbe var jättegoda, jag tyckte inte de var så speciella. Köpt lite grönsaker och lite sås. Det blev kotlett och jag ska ha vegoschnitzel. Det behövs städas här inne, som ni kan se. Här ligger massa skit på golvet. Vi har ju fortfarande det här lilla problemet med att vår dammsugare är ju sönder. Munstycket är ju skickat på service. Men vad är det, typ 3 veckor sedan vi skickade in det och vi har fortfarande inte fått någon information om de ens har fått det.
Så jag vet inte. Det är lite frustrerande för att vi har ju robotdammsugaren. Men alltså den är ju inte så här, den är inte bra till allting. Den är jättebra i vardagsrummet. Den använder jag ju varje dag där. Men typ här inne i köket, den blir förvirrad för att det blir en ny karta och då vet man inte riktigt var den är och det tar väl längre tid att dammsuga. Och sen så här jättesmå vrån kommer den ju inte riktigt åt till. Och som när jag städade toaletten, jag fick använda ett sånt här litet munstycke typ till när man ska så här dammsuga upp smågrejer i bilen typ. För att dammsuga golvet. Alltså jag skulle ju vilja så här riktigt grov dammsuga. För det här är ganska mycket skit på golven. Men jag kan inte. Jag orkar inte gå ner i källaren och ta vår gamla dammsugare. Och dessutom, den är typ sönder. Det var ju därför vi fick en ny. Den suger typ inte. Där är någonting fel på den. Så jag vill liksom inte åsa upp den för att ha en liten stund. Och sen, den står typ längst in i förrådet också. Bakom alla grejer. Så det här är lite så småäckligt på golvet. Men vi ska köra med robotdammsugaren här inne också. Och så ska den få våt torka. Vad gör du? Varför måste du klösa på min soffa? Ska du visa upp hur soffan ser ut? Här kan ni se. Fina dekorationer som Selma har gjort helt själv. Här på denna sidan också. Mycket fint. Är det fint, Selma? Är det fint? Tycker du det är fint? Ja. Jag ska ju köra med den här också. Jag brukar alltid ta upp den här. Oj, men förlåt. En katt. Jag brukar alltid ta upp den här och sätta i soffan. Så att den kan dammsuga där också. För det samlas ganska mycket katthår här. I denna hörnan. Alltså det här. Jag blir galen på det här. En viss person ska bereda sina rostmackor här på bordet. Och ta inte bort smulorna. Våra andra fönster som ändå inte behöver ha någon spärr för i fönstret ut mot balkongen och där sitter redan en annan spärr på den. Den här är sönder här i köket, jag ska visa er. Pinnen som ska vara här är borta. Kolla så nice. Äntligen kan vi ha fönstret öppet. Innan har vi haft den här galgen som jag har gjort något litet hemmabygge med. Men det var någon dag som det liksom bara helt random bara ramlade av och fönstret öppnade sig. Så jag inte vågat ha den för att om det händer när vi inte är här och här är en katt och den hoppar ut så är inte det så jättekul. Så himla bra. Åh gud, nu fastnar den i den här. Jag ska faktiskt ta bort de här grejerna som står här. De ska ju inte vara här. Alltså de senaste veckorna, jag har inte varit överens med min lugg överhuvudtaget, ni ser. Jag tänkte faktiskt ta och svara på en dagens fråga nu när dammsugaren ändå håller på att göra sitt. Vad är din klädstil? Och jag vet inte. Alltså jag har verkligen en sån här kris när det kommer till alltså kläder och vad jag ska ha på mig. För att jag har alltid, innan alltid känt mig väldigt säker i vad jag ska ha på mig och vad jag har för klädstil och jag har bytat. Alltså ganska mycket så här från dag till dag men jag har alltid liksom känt mig väldigt säker i vad jag har på mig och liksom alltid tyckt att jag har klätt mig snyggt. Men det har ju liksom varit så här när jag har gått i skolan och haft på mig liksom
fina kläder varje dag. Men sen efter gymnasiet och studenten så började jag ju jobba inom vården. Och då hade jag ju arbetskläder. Och sen efter det så har jag ju jobbat på lager och inom industrin och inom produktion och sånt. Och då har jag också haft på mig arbetskläder. Och då har det liksom blivit så här, då har det inte varit lönt att ha på sig någonting. Då har jag alltid bara gått i mjukiskläder. Och sen har jag också varit liksom deprimerad som fan, så jag har inte brytt mig vad jag har haft på mig. Så liksom de här senaste åren så har jag liksom helt tappat min liksom personliga stil. Men det jag försöker tänka på när jag köper kläder, det är att jag försöker köpa kläder som är bekväma, som jag vet att jag kommer använda mycket och som är tidlösa. Det ska liksom inte vara någonting som bara är modernt just nu och som kommer att vara modernt i halvår, utan jag försöker tänka på att det här klädesplagget som jag köper nu, det ska jag kunna ha i många år framåt. I 10 år framåt. Använda det här klädesplagget tills det faktiskt går sönder. Och då kommer jag göra mig av med det. Inte att jag bara så här köper massa kläder som jag har gjort förr. Och liksom så här verkligen överkonsumera kläder. För att det är så jävla onödigt. Och mer då satsa på de här tidlösa plaggen. Som också håller lite högre kvalitet, och då menar jag absolut inte att det behöver vara dyra kläder, för jag köper inte dyra kläder och jag tycker inte det är värt det. Men ett billigt plagg har ju fortfarande har bättre kvalitet än ett annat billigt plagg, om ni fattar vad jag menar. Jag har ju liksom kläder som jag köpt på Gina Tricot och H&M som är 15 år gamla, som fortfarande ser nya ut liksom. Jag försöker också hålla mig lite till så här neutrala färger, för att även fast det nu har varit väldigt modernt med färgglatt och sånt här, och jag kommer lite in på det att jag också vill ha färg, så liksom i slutet av dagen så tycker jag inte om färg. Och det är bara till att acceptera. Jag tycker om att klä mig i svart. Det har jag alltid gjort. Jag har alltid tyckt om svarta kläder. Ett tag så hade jag inte på mig något annat än svart liksom. Jag tycker om brunt och jag tycker om beige. Så här jordnära toner som liksom, ja men är neutral. Inte för mycket färg. Jag tycker inte om det helt enkelt. Nu försöker jag så här ta på mig fina kläder varje dag. För att även fast jag liksom inte går ut så mycket och mest är hemma, så tycker jag ändå om känslan att liksom ha på mig någonting som jag tycker är fint. För att jag mår mycket mycket bättre. Jag mår så mycket bättre när jag får sminka mig och ta på mig en fin outfit, så att jag känner mig fin för dagen. Det gör jättemycket för mitt mående. Även fast jag liksom inte har på mig så här finkläder idag. Men jag tycker fortfarande att det här myssättet är jättefint och ser snyggt ut liksom. Och det är så himla skönt. Även fast det bara är ett myssätt liksom. Men jag känner ju mig ändå mer bekväm med detta än om jag skulle ha på mig Sebbes gamla mjukisbyxor och en tröja med brun utan solfläckar liksom. Ja, det är väl lite så jag tänker med mina kläder, och jag försöker hitta en egen klädstil med saker som jag faktiskt tycker är snyggt och inte som modet just nu tycker är snyggt. Knackar jag på dörren? Nej. Liksom det är bara mycket. Så här har vi det vi ska äta. Potatisgratäng. Kotletter. Och så tänkte jag göra någon liten sallad på det här. Mina föräldrar har åkt hem. Jag ska ta och tvätta av mitt smink. Klockan har hunnit bli ganska mycket. 29. Vad fan är det för dag idag egentligen? Fredag. Jag är så dålig på att hålla koll på, alltså, veckodagar. Vad det är för år.
vad det är för månad. Hur mycket klockan är. Jag vet aldrig sånt. Maten vi åt idag var i alla fall jättegod. Jag älskar potatisgratäng med rödvinssås. Det är så här jättesimpelt. Och det ska vara sån här färdiggjord potatisgratäng. Men det är så här jättesimpelt, men så himla gott. Jag har bytt badrum. Jag vet inte. Jag har tagit in min fruvård här. Och mitt smink här. Nej, men jag testar på livet här inne. På den här toaletten. Jag tycker inte om att vara här inne så mycket. För att allting är blått. Och sen, alltså, det är stopp i vasken. Och jag har rensat i rören. Men det har inte hjälpt. Så det är antagligen stopp någon annanstans. Jag får väl prova att rensa en gång till. Och blir det inte bättre då så får jag väl felanmäla det. Jag hatar att felanmäla saker. För alltså, det är så jobbigt när man ska komma hit en okänd människa. Så ska man släppa in den och så är man hemma. Och så är det liksom så här stelt. Liksom. Ska man hjälpa till eller ska man gå till ett annat rum? Och alltså så här, det är jättestelt. Här har Sebbe helt upp chips till mig, nya chips, havssalt, smör. Smör, havssalt. Helt okej, det smakar lättsaltade chips. Tyckte du, tyckte det smakade lite smör? Ja. Ja, jag tyckte inte det. Jag köpte mina havrechips. Nej, Sebbes havrechips. Cheddar, gräddfil. Deli chips. Hur ska det vara? Smakar cheddar och gräddfil. Ja. Det är en söt liten Siri. Vi ska kolla lite tv, äta lite chips. Jag har smörjt in ett tjockt lager med kräm. Försöker rädda min överexfolierade hud. Men jag hoppas i alla fall att ni har tittat om den här lilla vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video. Hej då!